den här snöparken, det var att vi ska skapa en ny träffpunkt för Övertorneåborna. Någonstans där man kan träffas på ett enkelt sätt och umgås och vara lite aktiva. Jag har lärt mig en hel del, kan jag säga, under den här resan, med det här projektet. Jag har lärt mig att kommunikation är väldigt viktigt. Och jag har även lärt mig att tillsammans kan vi faktiskt utveckla och hitta på saker i Övertorneå. Sen har jag verkligen lärt mig att det går inte att styra över vädret. Först kom det ingen snö överhuvudtaget. Vi skrapade vägar och gator, och därför är snön lite smutsig och sömnig och snö, som ni ser. Sen kom det massor med snö. Det snö. Vi var jätteglada. Perfekt, det kommer massor med snö. Nu kan vi bygga snöparken. Men då kom kylan och snön var alldeles torr. Det gick inte att bygga någonting med det. Men skandet som ger sig, vi lyckades till slut bygga upp allting. Och då blev det ju milt såklart. Det var 8 plusgrader i februari, det har väl aldrig hänt. Så saker och ting började smälta. Men det är slut med gråttaken. Jag har lärt att det går inte att göra så mycket väderkrafter. Det som jag också har varit inspirerande, det har varit att när vi har jobbat med parken, och det har varit barn som har varit här och lekt, så har det varit fantastiskt att höra deras glada skratt och tjo och tjim, och det har det känts som att ja, det här blir bra till slut. Snöparken är i första hand en aktivitetspark, byggd av glada amatörer. Det finns mycket att utveckla, och vem vet, i framtiden kanske snöparken över Övertorneå kan bli något återkommande varje år, och kan bli hur stort som helst. Men någonstans måste man ju börja, och det är det vi har gjort i år. Sen har vi fått massor med hjälp också såklart. Det går inte att göra det här ensam. Och jag vill passa på att tacka följande med sitt engagemang som har hjälpt till för att förverkliga en idé. Först och främst är det då Leader Tornedalen. Det är de som har finansierat projektet. Elever och personal på Tornedalens folkhögskola för allt arbete som ni har lagt ner. Svanstein Ski som har byggt den fina snowboardbacken där borta. Kristi Sinsen som har designat alla de här skyltarna och hjälpt till med många andra saker också. Alf Jokiaho som skatt upp ett fantastiskt sätt och med superbra kommunikation, samarbetsvilja och känsla för service. Utan Alf hade den här parken aldrig blivit till. Sen vill jag också passa på att tacka Henry Hove som utbildade mig i naturguiderna i is- och snöskulptering på ett inspirerande, humoristiskt, skickligt sätt. Och som sagt, tyvärr har vädret slagit tät på våra konstverk. ICA Supermarket sponsrar korven som vi bjuder på idag. Gotterian bjuder på godiset som barnen får. Övertorneå Järnhandel har sponsrat med tävlingspriser. Övertorneå kommun har varit med och sponsra. Privatpersoner vill jag tacka som har ställt upp på olika sätt. Sist men inte minst vill jag tacka min familj som har ställt upp och stöttar mig med alla mina tokiga idéer. Mamma sitter på nätterna och jobbar. Men nu har jag gjort min del i det här projektet och lämnar nu över den här snöparken med varm hand till Tornedalens folkhögskola och er kommunbor. Så jag får tacka så mycket, och jag ber nu Jonathan från Naturguideutbildningen komma upp och berätta vad som ska hända idag. Välkommen Jonathan. Först och främst skulle jag vilja tacka er varmt välkomna hit till snöparken. Och det här eventet som vi har skapat idag, det är främst till barnen här omkring. Så det kommer bli en fullspäckad dag med lekar och tävlingar inne i parken. Och vi har även fått fin besök från Mumindalen som ser fram emot att träffa alla barnen här. Och som det redan har sagt, då bjuder vi på korv och fika nere vid brasan där. Och ja, jag hoppas ni har fått en trevlig dag här i snöparken. Tack för mig!
Nu blir det en liten invigningsceremoni här också. Ska vi klippa repet? Så då kan Paula komma fram. Har vi några frivilliga som vill vara med och klippa repet, kanske? Så bara kom fram, kom fram! Övertorneå snöpark, välkommen in i vimlet. Thank you.
han har bytt den. Ha, ha, ha.